Ja, lilla Anna. Om du fick önska dig vad som helst i hela världen, vad skulle du önska dig då? En cykel. För helvete. Kan du inte cykla eller? Ja, jag menar liksom någonting större. En docka. Nej, inte någon leksak. Mat. Nej, nej, alltså inga saker liksom. Någonting som är jätteviktigt, som alla människor på jorden vill ha. Brill. Vad fan, är du dum i huvudet? Nej. Men någonting som är viktigt, som man demonstrerar för, som Amerika och Ryssland ska prata om. Vad är det? Pengar. Pengar och pengar. Vad fan är det enda du tänker på? Dockor och cyklar och pengar och mat och sånt. Skit alltså. Vad fan? Tänk om du kom hem med en massa soldater och sköt din mamma och din pappa. Skulle det vara roligt? Tycker du det skulle vara kul, va? Ja. Vad är det då? Krut! Ja, och det är alltså det som svenska barn vill ha mest av allt.